Miss Mary Magdalene's my hat, too. Miss Mary Magdalene's hat. The 100 bar hat. Did that. Yeah, I'm ready. Oh. Venga de él. Cabis venga de él. ¿Qué tal? ¿Ahora no veiten? ¿Dar él? Veiten, veiten. So. Cabis venga o tita o lefa. Wow, titta så fin! Wow, titta! Titta vad är det inne? Titta, det här är en häst. Ser du hästen? Ska vi ta upp den? Wow, så fin! Happy birthday, Shiley! So today we're going to open our gifts. Wow, unicorn! An in opening. Wow. Wow. Yeah. Maybe I just put it beside it. Ska vi ta en följande? Vi tar en paket på oss. Vilket paket skulle du vilja öppna till näst? Nu får du välja. Titta hit en mycket igen. Titta vilka. Vilket skulle du vilja göra det här? Den här. Vilken vill du öppna? Den där. Kom hit in. Titta vad är det inne? Ser du så fin? Wow! Ska du lägga det som där? Wow! Ska du säga hit ännu? Hit ännu? Vad är det? Wow, så fin! Beautiful! Ser du så fin nu? Kjellie, titta. Wow. Mamma.
Joo. Mä en muu. Tee suurta. Jette fina. Tässä on fina byksa. With hearts, golden hearts. Moomin. Moomin. Wow. See, do so net. That's a thing, Kylie. Tässä me hitin heidän hän. Siivässä me hitin. Lahja. Oho. Idem. Wow, vahe defeno. Idem bouke. Hiten on ottingen. Oho. Titta vahendromalla. Titta sådana här klistermärken. Kom och titta vad som är här. Va? Här är det din. Den har sån här typ av det där spel det här. Jo, det är någon typ av spel det här. Vi ska ta och öppna det något det här. Jo. Lägga lite vart i så här. Vi tar och öppna följande. Öppna nästa. Ja, det var bra. Så där. Vilka det där som är. Ja, tror vi får av det där. Tror vi får av det. Ska vi prova svänga på det? Prova svänga på det. Ja. Då får du dra här. Då får du dra det. Håller jag i den så där. Så. Titta vad vi ska ta. Ja, börja. Se här. Där får du dra. Där får du dra. Du drar i var. Säger det sån här förkläde. Titta. Ser du det sån här förkläde de har på när du bakar med mamma?
Vaatanilla vaata Marttilan. Fode on mä följan. No. Mä följan ne paket. Vilken jag dör. Hitta den här. Bort det här bara. Ska pappa ta mig. Ta-ta. Pappa hjälpa. Titta så fin. Ser du så fin? Ser du så fin? Fin. Titta. Wow. Hej, kärle kom så ska vi öppna ännu mer. Så ska vi ska öppna ännu mer. Kom. Kom nu. Hej, inte för ännu längre. Kom så ska vi öppna. Titta så fin klänning säger det. Wow. Ser du så fin? Jättefin klänning. Titta det här säger det här säger en lama. Nu kommer sen lama. Det här är en sån här nit måste jag hjälpa dig för att öppna. Jaha. Titta hit ännu. Titta där. Wow. Jag tror inte att det är inte något godis det här, inte? Jag tror inte. Wow! Wow, det är sådana här delar av bilden på en häst här. Ja, på en häst. Vad är det här för? Vad är det här för någonting? Ska vi titta på den? Lägga tillbaka sen här. Vi ska ta nästa, ser du?